Välkomna till geovloggen. Här står jag vid en bergskreva eller uppe på ett berg eller något sånt. Mängder med stenar överallt. I den här skogen kommer vi lite reda på 3 eller 4 cacher med hög terräng. Vi kommer klättra och vi kommer krypa. Men för att kunna klara av det här äventyret så tog vi inte en påsklunch innan. Och allt detta kommer ni få hänga med på om ni fortsätter titta. Så nu kör vi, nu klättrar vi och ger oss iväg på dagens äventyr. Glad påsk på er! Nu är det dags att käka lite påsklunch innan vi ska ta oss in i skogen där borta till en grotta. Det blir spännande! Så den ska ni få följa med på. Men först lite köttbullar i magen. De här var goda. Ja. Och sen blir det en påskbaguette. Och lite dricka. Glömde påskmusten efter vi failade på den. Ja, det var riktigt. Det var dåligt. Men nu ska vi äta oss mätta och sen så drar vi in i skogen. Nu är vi mätta och har pannlampan i handen. Och nu ska vi ge oss på grottor. Ja, det kommer nog bli lite tufft. Ja, dels är terrängen till grottorna ganska tuff. Sen kommer nog krypandet i grottan att bli jobbigt. Har vi en bra riktning? Jag går häråt. Vildsvinen har bakat runt här också. Shit alltså. 16 meter kvar. Vilka klipplock. Här någonstans ska kanske finnas. Oj. En smål, traditionell. Frågan är, ska vi in där? Eller ska vi in där? Eller ska vi in där uppe? Vi börjar söka. Jag ser något! It's the Cayman! Wow, den var läskig. Vi loggar den och springer vidare till nästa. Den var ju cool! Ska vi se om vi kan ta oss ner härifrån då och ta oss till nästa cache. Nu har vi gått lite fel. Nej. Men vi har bra riktning. Vi kan fortsätta här. Det är väldigt brant här. Det går rakt ner. Ojämnt. Jag har 53 meter däråt. Rakt ner i stupet. Vad har du? Ja, då är vi överens. Hela vägen ner och sen gå upp igen. Ja, men typ så. Ja, jag är 42 meter kvar. Nu, 8 meter. En traditionell. Terräng 3. Stå på stenen så når du upp. Eller jag tror den. Är det den stenen vi ska stå på? Ja, du har en större sten där borta hos dig. Den har en till sten lite längre bort. Det var inte där nere där du är eller? Ja, jag kollar ju febrilt. Jag har den. Du har den. Hon har den. Snyggt. Stå på stenen. Så når du upp. Vi tog den också. Då ska vi gå vidare till en annan. Med ett terräng och svårighetsgrad 4,5. Klarar du det? 15 favoritpoäng har den. Vid placeringen gick jag dit uppifrån. Det gick ganska bra. Ja.
Vägen tillbaka tog jag neråt. Den rekommenderas inte. Då är det gott om lösa och hala stenar. Upptäckte att jag glömt plastfickan till loggen hemma. Rota rätt på en annan lösning i ryggsäcken. Hoppas den fungerar. Jag får om vi ska gå snett uppåt här för att komma uppifrån. För det här ser ganska lätt promenerat ut. Ja, du tänker vi går något sånt där va? Ja, för att komma uppifrån. Ja, vi får se hur jag gör. Så man är lite smidig. Vart tog hon vägen? Där borta. Åh fy! Det här var jobbigt. Här då. Det här börjar bli jobbigt. Det är 135 meter kvar. Herregud, i den här terrängen. Det är skillnad på att gå de 100 meterna på planvägen och gå här i stiglös terräng. Åh jävlar! Snubbla på en sten. Han behöver betröst på om man ser sig för ordentligt. 60 meter. Kroppen får inte riktigt med. 60 meter där och säger hon. Inte gå ner så mycket bara. Men det går väldigt mycket neråt här. Ja, då får vi gå upp. Det är ju det. Meter är nära nu. Vi har aldrig varit så här nära som nu. 50 meter. 39. 39! Det går fort nerför. Nu då? 30. 30! Vad fan kommer det från? Ja, nu kommer vi upp på toppen av något. 22. 22 meter! 19. 19, nu är vi uppe på toppen här nu. Oh my god. Oh shit! 11. Ja, men här kan vi inte ta oss ner. Åh jävlar. Alltså det stupar ju typ 50 meter ner. Nej, 20 kanske. Och du menar på att vi ska liksom hitta en cache här någonstans. Men nu är frågan, är det en terräng 4,5 för att ta sig hit? Eller 4,5 för att liksom ta sig ner till? Jag bara börjat. Vi ska ner någonting. Antar vi står där uppe nu. Ja, kan det vara. En gran ska vi till. Ja, här är det den där granen där? Ja, jag vill inte gå ner. Vi tar oss ner där. Det är som en trappa ner där. En naturlig trappa. Med farlig mossa. Men tar man det försiktigt ska det nog gå. Det måste vara den där granen. Ja, det är det. Oj. Ta det försiktigt. Typ där nedanför det är en liten lös sten. Den bara flyttar på sig lite, men det är ingen fara. Sen ska vi liksom typ upp till den där granen tror jag. Nej, jag ser den ju. Jag tänkte säga det, där uppe ska vi nu. Nej, dit upp ska vi inte. Jag ser den ju. Ja. Jag hittade den! Ja, fan vad bra. Kolla vad snygg. Ja, titta på mig. Verkligen. Vill du öppna den? Wow. Ja, tjusigt.
jäklarna högt. Oj jäklar vilket bergmassiv. Ja, där uppe var vi. Vilket äventyr. Jag är genomsvett. Jag hoppas ni gillar det här äventyret. Och gör ni det så trycker ni på prenumerera. Hej! Ni gillar och delar inlägget. Så hörs vi på nya äventyr inom kort. Uff. Jag ska försöka ta mig ner härifrån och levande så att det kan bli fler videos till er. Hej då!